Kom då, du kan... Vänta, va? Va? Vad händer? Va? Hej allihopa och välkomna ska ni vara till en ny Storstable-video. Som ni ser nu så är jag level 12 och min häst är level 6. Eller jag köpte en ny häst faktiskt. Jag hade ju Big Eyes innan det här och jag kom upp till level 15 med honom, henne. Jag vet inte riktigt vilket kön min gamla häst hade än, men alltså inte gamla och gamla, han finns ju fortfarande i mitt stall. Men jag tänkte, för att jag gillar att köra så här tävlingar och få XP för att, så jag köpte en ny häst och jag har verkligen inga Star Coins kvar nu. Och jag står här vid diskot, men jag har för en gångs skull stängt av ljudet. Så, och jag vet inte, det är inte så många folk här riktigt. Har vi en vän som står. Så det här är typ den nya hästen som kom i onsdags. Jag vet inte riktigt. Ah! Men jag stängde ju av musiken. Okej, vi kanske ska fixa... Men han var ju inte... Eller hon? Han? Skyfall. Skyfall. Jag vet inte, vad är det här för något? En tjej? En kille? Jag vet inte riktigt. Men titta så fina ögonen. Alltså jag är helt kär. Jag har faktiskt gjort lite mycket quest på sistone. Vad har de här för någonting? Okej, någon grupp... gruppevent kanske. Vad snackar jag om? Prata med rådsmannen i Silverglidebyn. Okej. Okay. Då gör vi det mot Silverglidebyn. Nej, vi kanske kan... Jag har ju lite quest på Sydhopen. Det kanske är kul. Ja, för jag har låst upp det här med båten och allting. Gud, jag hatar de här trapporna. När jag inte har spelat in. Och jag ångrar nu att jag inte har spelat in varenda lilla grej jag har gjort sedan jag sa att jag skulle spela in. Men det var det att Star Stable är ett spel jag bara loggar in och spelar bara för skojs skull. Och så brukar jag snacka med de som vill snacka med mig och hålla på och ha det jättekul. Så jag har suttit typ nonstop och spelat Star Stable. Jag vet inte om ni vill veta det, men jag har verkligen gjort det. Och det är jättekul. Jag vet inte varför det är kul, men det är superkul. Och nej, snäll. Är det över mig? Försvunnet flickebarn. Jag har ju telefon med mamma sen och pappa sen. Pappa säng? Ja, ska du sova? Jag måste hinna. Godnatt. Nej, den är inte ute. Vi hann. Ja, det är massa tid kvar. Stänger du dörren? Godnatt. Men som sagt, jag gillar faktiskt den här hästen. Den är gullig så här i animationer och allting. Och sen det mesta av allt så älskar jag ögonen. Titta på dem. Och ja, jag ser ut som en clown. Jag har massa olika färger på mig. Men om ett litet tag, det kommer bli fint, jag lovar. Men jag har inte råd med att matcha mina... kläder med hästens material. Aha, måste man hjälpa honom med en massa grejer för att få reda på vart Madison är? Hitta låda. Hitta låda, låda. Ta fler lådor. Nu säger jag så här, du måste stå av hästen för att stoppa. Nej, okej. Okay. Är han för lat för att göra det här själv? Seriöst. Det är sånt som så starka som mig är till för liksom. Hjälpa. Erik, att... Vad nu då? Och kniv! Vågen så jag ser min kniv. Ja, så måste jag såklart gå av hästen. Jag hatar när man går av hästen för att det tar så lång tid. 6 stycken! Just det, när jag stod och köpte min häst idag. Man får ju välja ett namn. Jag stod i minst typ 1,5 timme och bara testade massa namn. Ni har säkert också haft det här problemet med att välja namn, men ja,
Då har vi någonting gemensamt. Bra att jag inte är den enda. Nu ska jag rensa grejer här också. Nej, djurfoder. Varsågod kycklingar, eller hönor, eller vad det nu är. James, du har äntligen flyttat lite på dig. Åh, jag trodde du var jättelat. Du upptäckte ett färjeläge. Att kommer du åka färja? Ja, det är väl lite säkrare än att ta den här lilla robåten tillsammans med hästen. Eremit. Just det, eremiten alltså. Den där trollkarlen. Karlen. He's a wizard. Wee. Alltså, gillar ni min hatt eller? Den är fett cool. Liksom bara running down the hills with my horse. Hej hej. Åh, hon heter också Elin. Jättemånga som heter Elin här. Jag skulle beställa en grej. Och så frågar han, hur stavas Elin? Är det med två L? Man bara... Elin, ja. Precis, och jag råkar ju säga ja. Men sen bara, nej! Jag börjar i alla fall förstå lite mer om Star Stable nu. Oj, oj, shit. Förlåt. Förlåt, häst. Det där gjorde ont. Jag vet. Det har ju varit så här... vad heter det? Tipspromenader, så nu kan jag massa om Star Stable. Varsågod, gamla du. Och så visste han seriöst inte vem... Gräva mask. Okej, är det här min häst? Jo, där. Nej, jo. Jag vet inte vilken min egna häst är. Han visste inte ens vem Madsen var. Han gissar nu bara. Ifall han har rätt, då... He crazy. Hon är säkert ute och forskar efter grejer med sin nya mobil som jag lagade. Kolla nu va. Aha, där var hon. Hello! Och så lyssnar hon på musik. Alltså kan hon vara lite mer rude eller? Åh, oh, vad är detta för coolt? Wow! Ja! Wow! Detta är coolt. Var det inte någon magisk vildhäst? What? Varför kunde jag inte bara få tagit någon vildhäst istället för att köpa den här för massa? Typ hela min livs... vad jag tjänar. Nu hela mitt liv. Alltså hon, den här Madison på min rygg, hon saktar ju ner mig. Hallå? Jag vill ju vinna. Jaha. Okej. Okay. Men skulle inte vi hem nyss eller? Vi vann. Ja, precis. En tävling till, sen hem och... Okej. Kom då, du kan... Vänta, va? Wow, va? Vad händer? Va? Va? Vad är det här? För bugg? Hon kan ju inte rida utan grejer på. Okej, nu sprang den bara iväg. Eller är Madison på? Jag fattar inte. Hon kan ju inte se henne. Hallå. Kom igen. Nu försvann hästen! What? What? Vad är det som händer? Ja, där är hon. What? Hej! Jag tror hon typ dog när hon hoppade på hästen eller någonting. En båt. Kallar en båt för ett konstigt ljud. What? Pirater, spöken eller vad? Alltså, va? Aj. Okej, hur kommer jag upp? Hjälp, vad har jag gjort? Oj. Det var inte riktigt meningen. Förlåt. Åh nej. Det är många som har tipsat mig om att stänga av. Hjälp. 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 Det är många som har tipsat mig om att stänga av post-effekter. Men jag fattar inte varför. Oj, oj, oj. Nej, det blir jätteläskigt. Nej.
Det får faktiskt vara allting för den här videon. Om ni gillar, ger gärna en tumme upp och sen får ni klicka här uppe. Jag kan inte höger och vänster. Här uppe så hörs vi i nästa video. Hejdå.